Alltså, spänd över aktiviteten, fysisk aktivitet, så jag är press på mig. Det är ju det är ett svagt gäng man ska möta, så stor stolthet i att vara bäst såklart. Men, Freddy? Jag ser fram emot att se allas ballar i duschen idag. Idag har vi tagit oss till Skills Academy. Det är alltså Sveriges ledande träningscenter för fotbollsspelare. Unga spelare, proffsspelare, amatörspelare. Hit går man för att bli en bättre fotbollsspelare helt enkelt. Och idag kommer vi ta hit hela Toto-svenska gänget. Vi har Rule Britannia på plats. Då ska vi se vem som är den bästa fotbollsspelaren. Vi kommer testa dem i fem olika moment. Det är första touch, volley och sen tre stycken fysmoment. Det är spänst, det är snabbhet och till slut, det här kommer bli riktigt kul. Då ska vi testa det bli jojo-test. Vem har egentligen bäst kondition? Så häng med! Okej grabbar, kan ni ställa upp lite fint så här? Tapper blöder redan. Vi ska testas lite här och tanken är att vi ska göra det så enkelt som möjligt, men så bra som möjligt också, eller hur? Kvalitet är allt. Okej, okay, och ni får absolut inte lalla igenom någon övning här. Här ska det vara 100%. Vi ska se till att få maximalt med resultat från idag. Vi kommer ha en fotbollsövning där borta där vi kommer jobba med första touch, okej, okay, med maskinen. Så den heter Awareness. Så det kommer vara ett mål som lyser, vi behöver se vilket mål som lyser och så ska vi ta en första touch och sen sätta in passningen i målet. Okej. Okay. Yeah. Ja. Bra. Och andra kanten nu. Ja. Där. Okej. Okay. Bra, den sitter, den sitter. Ja, alltså jag kanske hade lite för höga förväntningar. För dig. Ja, nu börjar bredsidan komma. Det blir fett. Det blir fett. Nej, men du kan sätta dig i mitten. Jobba bredsida, bredsida kryss. Stolt att tappa krysset. Kom igen. Man vet inte, du har så många som är bra. Vad kallar det när du satt och kröver? Ja, det har du faktiskt. Vilket hybris. Klassiska Solna hybris här. Ja, jag med. Jag tror det var max tre bollträff. Men, jag sitter på en. Nej, bollträff alltså. Men, ja. Har vi många bollar? 18. Oj. Testa gränserna direkt. Ja. En, två. Hörrni, är det någon som inte har kört jojo-test tidigare? Jag har aldrig gjort det. Vad spännande, spännande. Jag behöver numren här. Ska kolla så att ingen fuskar. Ja, där ja. Bra, det är bäst. Hey, hur fuskar för det? Man kommer... Nej, berätta inte. Spången. Ja, som kallar för spången. Nej, ingen aning vad det är. Ni kommer höra ett, det är ju beep-test. Ni kommer höra en beep, okej, okay, och då är det då vi börjar springa. Ni ska vända vikornan där borta, så inte 30 cm framför, alltså verkligen vända vikornen. Och sen tillbaka, innan nästa beep händer. Okej, okay, så det är en fram och tillbaka. Jajamensan, om ni inte hinner innan nästa beep, då får man en varning. Vill ni höra en första gång hur det ser ut? Vill ni höra? Vi bara kör. Där kände ni, där hörde ni exakt. Okej, okay. Är ni med?
Låt dem komma in med det. Bestraffning på den som kommer sist, såklart. Såklart. Nej, jag bjuder upp. Oj, oj, oj. Man kan stå över den också, va? Jag tar det. Hur kommer det sig att ni alla är här och kör men inte Thomas? Det alla undrar också. Ja, du undrar. Jag tog det är lite kameraman. Men hur tycker du generellt sett att de har skött sig under dagen här? Nej, jättebra, jättebra. Man ser att det finns potential i några, verkligen. Så jag hade gärna jag tycker att ni ska komma hit och boka ett pass och träna upp vissa delar. Ta upp karriären igen. Ta upp karriären igen. Det tycker jag absolut. Det är aldrig för sent. Det är det absolut inte. Man hade ju gått in i allsvenskan om en månad eller två. Ja. Och nu ska vi räkna upp resultatet. Jag ska göra det. Och sen till middagen så kommer det prisutdelning. Priser. Men jag kommer räkna ihop det här och så får ni ett svar snarast. Men han sa 14. Får man äntligen se koken på honom? Har du sett någon? Åh nej, alligator går på våra gator. Skrämmer våra vänner, känner alla djur. Alla alligator kommer från ekvator. Och när vill ni någonsin bo i någon hus? Vad tycker du om dagen? Första är så jävla god. Det var roligt. Lite besviken över min insats, men man kan inte alltid vinna. Så det var det jag helt enkelt. Nästa år jävlar. Det var kanon. Det var kanon. Volley var kul. Jag var näst bäst. Svanemar, fan du utmanar ändå Jalkemo. Ja, men lite besviken av min prestation i bollövningarna. Volleyn var där, alltså. Jag hade bra smälla, men jag hade lite otur idag. Keeper gjorde bra jobb, så att det var lite bittert. Det här ska du få fan för.